Jo, rapp. Nu ska vi fiska. Jag försöker inte störa dem där borta. Men vi ska fiska och vi ska fånga mycket fisk. Det är planen i alla fall. Men om det kommer gå, det vet jag inte. Och komma hit är fett långt. Alltså det är hela den där biten. Där borta någonstans började vi, eller jag började gå. Fett långt. Så, nej, vi börjar fiska. Och så håller vi tummarna på skitfiske som man säger. Men jag måste vara tyst för att... Jag vill inte störa dem och det är ganska elakt att komma hit för jag tog precis deras plats typ. Ja, men vi kör. Och det är ju så här, min lina är ju typ helt av, den här ska vara full. Jag har ju kapat den så otroligt många gånger. Jag kan bara komma dit bort. Annars har jag ingen lina kvar. Måste fixa en ny. Ni ser ju hur lite det är kvar. Det är hemskt. Så vi ska låta den sjunka och sen så hoppas vi på det bästa. Den gick sönder så jag får göra om allting. Det vill säga jag har ännu mer mindre lina nu. Det är kul här. Så nu har vi ännu mindre lina att arbeta med. Det vill säga vi kommer inte få fiska då. Så där, nu kör vi igen. Efter att jag har fixat fiskespöt. Och ja, det gick ju som det gick förra gången. Jag glömde ta väck den eller sätta ner den. Så jag bröt allting så allting ligger någonstans där borta nu. Så det är kul. Om jag vill dyka och hitta drag så kan jag börja där någonstans. De säger att efter 9 så ska det komma grejer här. Och jag vet inte riktigt vad klockan är. Klockan är så mycket som 7:15. Så vi har 45 minuter på oss att fördriva tiden här tills de ska tydligen komma fiskarna. Det är sjukt irriterande att jag inte har någon lina. För jag kommer inte alls så långt som jag vill. Ja, vi kastar motström. Det hållet. Och nu är den uppe. Kolla nu. Ser du? Det är typ helt slut. Och jag tog inte ens i. Tänk då om jag tar tid, då hade väl åkt av där med. Kom igen, fisken. Kom igen. Är det någon som vet vad det kostar att fylla på en sån? Så kan ni skriva det i kommentarerna. Efter jag fått fisk. Och där är jättemycket sten där borta. Så vi får fan veva upp här alltså. Börjar regna lite. Det här är inte gött. Jag står ju här i t-shirt, men jag har jacka och tjocktröja med mig. Det är ju ganska dött här. Det är totalt. Varför finns det ett fisk? Hallå eller? Ge mig fisk. Hur svårt ska det vara? Den är på botten nu. Kom igen fisken. Ta mitt tag. De måste tro att det är dum i huvudet som står och pratar med mig själv. Det är massa sten där. Jag vill inte fastna i stenen. Eller vice versa. Kolla, jag sa det. Hur mycket skit som helst. Kul. Jävla skit. Okej, vi byter taktik nu. Nu kör vi så här. Och hoppas på det bästa. Oh, wish me luck, my friends. Kom igen, fisken. Ge mig fisk. Hur svårt ska det vara? Det är skitbra ställe här. Fast jag hade velat vara där borta. Kom igen. Ge mig fisk nu. Fan, vad jobbigt det ska bli. Men väldigt fint. Jag vet inte hur många gånger jag har sagt det nu. Några gånger. Men det är väldigt fint. De får inte heller fisk. Så det gör mig lite mer nöjd. Eller? Han fick fan en fisk. Den jävla fick en fisk. Han fick en fisk. Det finns fisk. Den jäveln. Varför nappar det här då? Ja men fisk. Här med era kompisar. Eller fick han inte fisk? Oh shit. Jag måste ta upp den här snabbt innan den fastnar. Testa något nytt ställe snart. Och det stället bakom här är ju kaos verkligen. Det är ju ännu mer skit på botten än vad det är här. Jag har kommit så långt som jag vill heller. Det här är ju skittråkigt. Vad fan? Skulle fixa det då? Jag vet inte om ni ser det, men det ser ut som den lilla båten ska komma bli påkörd av den stora båten. Jag hoppas inte det i alla fall. Jag tror dock inte det. Jag börjar visa med lampan. Visa att vi är större än dig. Flytta på det. Ja, det ser en jävla närma. De hade inte brått. Och det är sjukt. Kan inte de komma upp hit eller hit och plocka upp mig typ? Ja, gud, det hade varit. Fiska lite på båt så. Har du skadat och få lite hjälp på traven så man kan få upp lite fisk? Det här är kul. Hur sitter den fast? Roligt. Ja, ta sönder den stött. Så. Lite sönder. Jävla skit. Här kommer den. Helt av. Får fixa det igen. Vad fan?
kolla på fan. Good job. Ja, tänk om det var oss. Vi har en chans. De sa ju vid 9 skulle du komma. Nu är det min tur för fisk. Men jag måste veva upp fort som fan innan den här skiten också fastnar. Jävla tur. Jag gillar stilen dock. Inte igen. Jag fick fan en till. Och det var en liten fyra. Fy fan vad liten. Vad fan? Vad fan har som tur? Fan min tur då. Det är kul. När det går bra för andra. Vad fisk. Det var som fan det. Oh my god. What shit. Detta. Vilken fisk. Men loss. Hoppa inte. Sluta. Vill du ha en bobil? Sluta nu. Nej, ja, hejdå. Jag fick en fisk. Inget fint kan säga då, men det gör ingenting. Nu har jag en massa fel på mig. Usch, äckligt. Ja, alltså, jävla helvete. Alltså, det, om man väntar på något gott så väntar man fan inte för länge. Men i det här fallet var det för länge. Han som var jämte mig, han fick ju hur mycket som helst. Fan nästan varje kast. Och ibland 3 stycken på ett kast. Men när jag fick min första makrill. Och ja, det syntes på mina händer efter. Och jag känner mig ganska elakt när jag råkar tappa ner. Men vad ska man göra? Men ja, det var i alla fall den här videon. Och för det här så måste vi göra så här. Det tog lång tid, men jag fixade. Och det var kul att få upp någonting till slut. Men gud, nu är jag hungrig och trött. Och det blir fan ingen fisk. Tack för att ni har kollat. Och jag vet om att den här videon inte var som jag hoppades på. För jag ville få upp hela tiden. Men det går inte att göra det alltid. Men jag avslutar lite snabbt med en fin vy. Och så får ni helt enkelt ha det skitbra tills nästa gång. Och så ses vi i nästa video. Peace out! Are we gonna play now, ready for the show? I'm about to take down, you already know. Get the fuck out of my face now, yeah you gotta go. Man, I'm on the chase now, leave me on my own. I got a chance to break now, here I fucking go. Take control of fate now, I control my flow.